Det var ett team med Barbarians eller två. Kanske ska vara två. Men om du tar den banan som heter Ascendancy. Ja, vi sänker bort vattnet. Ja, just det. Grejen är att du gillar inte att spela uppifrån och ner, men ja. Ja, om vi... Om du flyttar ner, om du flyttar ner box 1 lite till. Vi ska vara uppe på kullan. Fördelen som vi är i botten i för sig är att det kommer att vara platt där. Men det vet man ju inte. I och för sig, om du vill. Ja, men det, vi kan testa det. Om du sätter oss längs med hela där nere liksom. Och så sätter du tvåan, ja, där den är nu. Och fyran på andra sidan från tvåan då liksom, så den börjar på andra. Där ja, precis. Och Raptors kan ju vara... Eller... Ska... Trean kan ju vara var som helst tekniskt sett eftersom de bara spanar in. Ja. För de kan inte börja på den där allra, allra, allra högst upp i mitten, eller? Jo, det kan de säkert. Vi bara bredda deras box lite till. Hon kan börja där. Sådär. All right. Nu ska vi se hur det är. Jag hoppas att jag kommer ihåg på att gå vidare. Yes. Gött, gött. Okej. Okay. Det är roligt när vi har vattnet. Ja, då har vi en utmaning. Vi är ute i havet. Jag måste raka huvudet idag. Jag blir lite långhårig så att min blind syns. Ja, just det. Men det är bekvämt. Ja. Om man vill kan man bara ta den där trimmern och bara... Exakt! Jag har den på laddning just nu så. Okej. Okay. Wow. Den här banan var fan pretty. Men jag börjar... Jag har ju de här gasgrejerna också. De är ju rätt bra att ha. Jag börjar där. Ja, just det. Shit, vilken snygg bana liksom. Jävla massa metall. Ja. Aircraft spotted. Nu ska vi se här. Vi behöver ha... Nej. Vi behöver ha... Blåser ju en del i för sig. Just det. Nu har vi ju sådana med också. Thank you.
low power. Mm. Det är ju liksom, de är ju snabba på att flyga runt och de har inte så mycket de kan bygga som en vanlig techplan kan, och de respawnar ju även om de är ju. Det är sant.
Ja, vad har du? Våra Air Defenses i alla fall uppe, då är det bra nu.
Jag får alltid en så dålig jävla start, jag fattar inte, jag har så svårt med den här resurshanteringen alltså. Ja, måste vara. Metal extractors, not here metal.
så det kanske bara är att du på något sätt har lite warning bara när det gäller för att Metal extractor lost. Metal extractor lost. Metal extractor lost. Man kör med en scavenger som raptor samtidigt. Metal extractor lost.
overflowing metal. Nice.
extractor lost. Men jag kan laga mat efter den här matchen. Efter den här matchen ska jag laga bättre mat. Metal extractor lost. T2 unit detected.
Damn.
här matchen, alltså, den var ju lite tuffare. Vi kan ju inte kunna gå på offensiv, typ. Känns som att de här chicken, eller vad de heter, rapporna, de är mer aggressiva.
Nej, vi måste sluta AI också. Mm.
frågan, vart har vi någonting kvar? Nu måste det ju vara slut. Är det någon mer kvar? Nej. Nice! Yep. Nu är jag ashungrig, jag ska fixa med käk.